Klimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Våxnäs-macken, tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Hej och välkomna till Karlstad innebandyarena. Sitter här i loungen, nyrenoverad och fin och ska prata lite innebandy. Ska prata allsvenskan, södra för herrar. Och sen kommer vi även gå in på kommande derbyt mellan Karlstad och Skoghall 17 januari 19.00 är i Karlstad innebandyarena. Eh, till min hjälp för att detta ska bli ett så bra program som möjligt så har jag bjudit in Karlstads tränare Henrik Flogman, välkommen. Tack så mycket. Och naturligtvis även Skoghalls tränare Markus Linneryd. Också du välkommen naturligtvis. Tack så mycket. Kul att ha er här gubbar. Trevligt, trevligt. Jag eh, tänkte att eh, kanske inte alla som vet vilka ni är så att en kort presentation om er själva innan vi går in på själva kärnämnet innebandy. Då. Ska du börja Henrik? kan jag göra, absolut. Uh, börja min tränarkarriär i GS 86 där jag tränade min uh, dotters lag i, i tio år och, uh, på flicksidan. Och framgångsrikt lag som var och jättekul och, och köra med dem. Eh, sen fick jag ett samtal utav Karlstad och var väl rätt övertygad om att det gällde damsidan. Men det var ju vid den förra allsvenska sessionen där jag hoppade på som assisterande till Niklas Hovibori eh, som slutade lyckligt när vi gick upp. Men eh, sen valde jag ändå att ta ett eh, huvudansvar för damsidan, då, vilket jag haft tills den här säsongen när det blev ett skifte här under säsong Så nu är jag återigen på herrsidan. Mm. Så det är jättekul. Ja. Eh, stor skillnad dam här eh, Inte jättestor men eh, det som, den största skillnaden är väl att man kanske kan vara lite rakare i sin kommunikation på här sidan På damsidan är det väl kanske att man får linda in det lite mer. men det beror också på hur länge man har haft en grupp och hur, ja, hur man har format gruppen. Så, inte jättestor skillnad, men lite skillnad kanske just i den här kommunikationen. Plus att det är lite enklare kanske på herrsidan också. Just det här att man kan vara med er i omklädningsrummet. Uppfatta lite mer signaler där, då, vilket är svårare på damsidan. Utan naturliga orsaker. Ja, ja precis. <laughs> ja. Marcus? Ja. Ja, jag började ganska tidigt som ledare. Du får säga vart du började också? Ja, precis. Jag har ju en historik i den här föreningen, i de här lokalerna. <laughs> exakt, exakt. Smit jag... inte undan Nej, nu. precis. Nej. Nej, Vi ska inte dölja historien. <laughs> så var där jag började och tränade U-laget här i division 3 i tre säsonger innan jag flyttade över till Skoghall. Och där har jag väl gått stegen upp i organisationen där från U-lag till eh, Division 2-laget och vart assisterande i A-laget förra säsongen till Fimpen då, som är hos er nu i Karlstad. Eh, och har tagit ett ännu större ansvar i år då eh, och jobbar ju tillsammans med eh, Hellkvist och Klein där nu då i mm. Börjar ju säsongen själv. Precis, ja det var väl det var en utmaning att hitta någon kollega där, jag vet inte om det berodde på att de visste vem som var klar redan. Men <laughs> eh, nej, det men eh, nu hittade vi en bra lösning med och så han har ju varit med sedan seriestarten i alla fall. Då. Mm. Eh, så att, eh, det har funkat bra tycker vi. Ja. Det är väl nästan omöjligt att vara själv på den här nivån med Ja, jo, man det ställs väl högre krav och, och på allt runt omkring som ska till med, med videoanalyser och, och allt, alla sådana bitar också. Så att, det ror ju inte runt själv. Så att, eh, men nu har vi en, en stabil ledarstab, tycker mm. vi. Då. Mm. Henrik är ju inte heller själv. Nej, Nej. det är jag inte. Jag har ju med mig, som Marcus nämnde här, Anders ”Fimpen” Hägglund och Mikael Ekis Ekelund och Johan Rosén. Så vi har en jäkligt bra stab där vi har tydliga roller. Tydliga roller och det, Som du var inne på, så det blir för mycket och det blir inte någon kvalitet om man ska rodda någonting för mycket på egen hand utan det är jätteviktigt att man kan ta hjälp av varann och komma fram till så bra beslut som möjligt. Det är alltid bra att kunna bolla också med, med flera kollegor så brukar det mynna ut i någonting bra. Mm. Hur märker killarna skillnad nu när du inte är själv längre, tror du? Jo, men det, det är väl precis som Hedvig säger så man kompletterar varann och har olika styrkor som ledare också kanske. Så att, eh, det kan vara bra att, att få lite olika röster och lite olika eh, ja, vad ska jag säga, vinklar att se på det också. Eh, jag tror det tillför väldigt mycket. Så, eh, det tror jag är nyttigt för grabbarna att inte höra samma röst måra hela tiden heller. Så framförallt det, tycker jag. Om vi går in på serien då. Jag tycker det är ju tre år sedan vi var ner med Karlstad sist, två år i SSL. Mm. Jag tycker serien är betydligt bättre nu än man var då. Nu har ju ni varit i allsvenskan i två år, så att, eller i, i division 1 ja. i två år, så det är kanske är svårt för dig att säga, men, men vad är allmänna känslan? Nja, eh, men ut efter de, de eh, tankarna vi hade hur det skulle bli så, så är det väl ungefär så det har blivit också. Eh, vi visste att det skulle bli stentufft och att det egentligen inte finns något dåligt lag. Vi har ju varit i, i de nedre delarna av tabellen men ändå kunnat slagit lag som ligger högre upp. Va, så att, och det är ju samma med de andra lagen som är där nere. Så att, en jämn och bra serie. Eh, det är liksom inga matcher givna utan det eh, krig varje omgång. Så att det är väl ungefär så som vi förväntar oss om man ska vara, vara ärlig. Då. Och det kommer ju bli en, en strid hela vägen in för vår del. Då. Så att, nej, ungefär som man förväntar Ungefär som mm. Ja. Uh, nej, men jag tycker ju att uh, sen förra allsvenska säsongen så är det ju uh, en markant uh, kvalitetshöjning på alltså framför allt på uh, nedre halvan kan jag tycka. Alltså det finns ju inga lätta matcher längre. Vid förra säsongen så visste man ju att här åker vi och tre poäng. Liksom. Vi behöver, kan springa runt på 70 procent, men nu... Eh, nu finns det inga sådana matcher längre, utan nu är det liksom 110 som gäller eh, i varje match, annars så blir det liksom ingen seger. Så jag tycker att kvaliteten på allsvenskan har ju har ju höjts. Kanske inte att topplagen är bättre, men framför det är nedre halvan som jag tycker har höjt sig och det gör ju att kvaliteten på serien blir ju mycket, mycket högre så det, det tycker jag. Och det har gått ganska snabbt. Det är ju ändå bara tre år som liksom, mm. det, det här har hänt på. Ja, om vi ändå är inne på toppen och botten då, som vi ändå har berört här så har vi. Det är ju playoff i serien. fyra bästa går till playoff och får mm. kvala om en plats i SSL och de tre lägst placerade åker direkt ur. Då. Ganska tuffa, tuffa krav. Men vi har i topp har vi Varberg, Lindås, Visby och Karlstad. Då. Mm. Är det väntade topplag? Ja det Det tycker jag väl. Jag tror ju att ett lag som Kalmar Kalmarsund kommer ju också vara med. Nu ligger väl femma nu. Så, ja femma, sexa där. du har ju kraftstaden ja. med där också. Det är Men absolut jämnt. är det väl väntade topplag. Så det är bara att hoppas att vi kan vara ett av de fyra när det summerar serien. Vilket kommer att bli stenhårt. Så är det. Men väntade lag tycker jag ändå att det är. Mm. För dig med? Eh, ja, det får vi väl ändå säga. Eh, det skiktar var lite grann. Det topp sex och, och den, de sex lagen som ligger på nedre halvan. Så att, eh, det är väl rätt så förväntat. Det får jag väl säga. Eh, så att, eh, jo, tycker jag nog. har vi ju tyvärr Skoghall just nu. Åstorp, Kvidinge och Östra. Vad har vi att säga om, om, om dem? Väntat, oväntat? Nej, men Jag tycker väl att eh, det är väl ganska väntat enligt förhandstipsen. Så, nej, väntat, tycker jag. Mm. Ja, enligt, för, enligt förhandstipsen är det väl absolut <laughs> väntat. Men, <laughs> vi har ju en annan plan eh, hur det ska se ut när serien är klar såklart. Så att, det är ju en process dit men enligt tipsen så är det väl ungefär så som det skulle se ut så här långt. Då. Men vi har ju tänkt Ni har ju lite motsatt problem med vad Karlstad har. Ni har ju spelat väldigt bra på bortaplan. Haft det lite jobbigare hemma. Karlstad har ju haft det jobbigt borta och, och visserligen förlust i helgen hemma. Men det var ju första, mm. första förlusten då. Hur, hur, hur jobbar ni och någon det gör ni ju såklart, men vad gör ni och hur bryter vi mönstret? Ja, det där är ju jättesvårt. Och, för det är ju inte så att vi åker till bortaplan och möter en fanatisk hemmapublik. Så det, det är inte där det ligger, tror jag. Utan, att det, utan det sitter nog mycket i, i skallen. Helt enkelt att det blir lite annorlunda kanske när man ska spela på bortaplan. Med. Det är inte, samma omklädningsrum och det här. Alltså det är ju små grejer men, uh, men det är någonting vi funderar väldigt mycket på. Vi har ingen direkt lösning här och nu, att hur ska vi göra? Utan, uh, samtidigt så tror jag inte man ska göra för stor grej av det heller. Utan, uh, det är lätt att det sig. Ja, och då ja. tror jag man kanske spär på istället. Att, ja, vi kan inte vinna borta och sånt här, utan Jag tror att uh, sakta men säkert så kommer vi att börja vinna borta också. Det är jag helt övertygad om. Mm. Ja, för vår del så har det väl passat bra många gånger att spela på bortaplan och kanske inte känna att vi måste ta kommandot i matchen på det viset som vi kanske känner hemma, även om vi pratar om att vi inte måste göra det alla gånger heller. Så, så, så blir det väl lite grann det att man vill visa för, för hemmapubliken att vi kan ta tag i taktpinnen då. och föra matchen framåt och det har vi väl blivit straffade på i några matcher som jag upplever. då Så att det har varit mer kunna spela lite mera cyniskt kanske på bortaplan och fått utdelning på det också. Så kan vi få poängutdelning på hemmaplan som vi får på bortaplan så... Men ni jobbar ungefär på samma, med samma gameplan hemma och borta eller är det mer offensivt hemma? Eller? Nej, tanken har väl varit att spela ungefär lika på, på hemma och bortaplan på det viset. Mm. Det är nog mer omedvetet tror jag att man vill ta på sig en annan roll kanske hemma. Men någonstans är det ju det är poängen vi vill ha och det vill publiken ha också så att vi får inse att eh, vi kan spela ett, ett bortaspel på hemmaplan också eh, för att få bättre utdelning poängmässigt. Eh, det tror jag vi behöver göra här på slutdelen, vi ska ta de poäng som krävs. Mm. Om vi, går, vi tycker att lagen har blivit bättre. Vilka spelare tycker vi i serien har glänst eller varit tongivande? Kim Nilsson naturligtvis. Uh, har vi fler? Ja, jag tycker ju att uh, i Lindås, en sån som Patrik Malmström, tycker jag har kommit mer och mer. Uh, jag såg honom i inledningen av serien och tyckte han inte var så pigg. Men uh, när vi mötte dem Kanske här... inte har jobbat hjärnet i sommar. Nej, så kan det ju vara. Men han har, tycker jag, har växt in i det och ser väl ut att vara i bra form nu. Mm. Så det är väl Ja, det är ju en gammal landslagsspelare så att det är klart att kvaliteten finns ju. Ja, ja. och jag kan väl tycka att hela den uh, linen där i Lindås med Lindell tror jag och Malmström och Jansson där var. Jansson mm. ja. De, ja är de, bra lina. De tycker jag har imponerat. Mm. Annars har jag väl ingen så där som jag. Direkt förutom Kim då som är klart, klart är bra. Eh, nja, nu har vi ju Varberg först i minnet här, av eh, Kongstad som är bekant härifrån. Han mm, mm. varit bra för att säga. Eh, ja, han har ju gjort en jättebra säsong. Ja, ja. Eh, så att, och sen finns det ut ett par vassa gubbar i Visby också som, mm. eh, som är spetsspelare där. Så att, annars håller jag med Henrik om Lindos-grabbarna. Jag blev väldigt förtjust i Viktor Palm där i Onyx. Jag tyckte att han var grym. Mm. I alla fall, nu har jag inte sett några andra matcher än den matchen mot oss naturligtvis men, men då tyckte jag att han var riktigt vass. Mm. Så att en sån där som, som kan dra en hel femma. Jag har inte sett han men jag, jag har hört ja, att han, han var ryggigt bra. Klart Kongstad har gjort en, en bra säsong mm. och det finns ju fler också naturligtvis. Blåberg, Varberg mm. gillar ju jag. Han är ju duktig tycker jag. Mm. Mm. Rapp och bra skott. Och. Om vi pratar Karlstad då. Vem, vem är med, tycker du har drar det tyngsta lasset här? Uh, ja, tyngsta lasset är såklart att uh, Brunnar Kolling, Kevin, Björkström, de drar ju ett tungt lass. Uh, men sen så tycker jag att det är en sån som uh, Gonzales Palm tycker jag har haft en väldigt positiv utveckling. Uh, ser mycket, mycket mer tränad ut än vad han har gjort tidigare Karlstad säsonger. Nu vet jag att han har haft en skada historik, så, men nu verkar det som att man fått ordning på det här. och det, Han tror jag kommer att vara en riktig matchvinnare här för oss i många, många matcher under våren. Mm. Så det känns jättepositivt. Skoghall? Eh, ja, det finns väl egentligen flera att plocka fram tycker jag som, som överraskar positivt och med tanke på att vi har byggt med, med ganska orutinerade spelare på den här nivån. Eh, Pontusson har varit fantastiskt bra på backplats eh, och verkligen växt tycker jag med, med förtroendet och, och rollen som han har fått hos oss. Och, e, gör det oerhört bra både defensivt och offensivt. E, sen levererar ju de här grabbarna som ska göra det också. E, med de som vi har haft med oss även nere i division 1 med Andreas Jansson, och Torén och e, Albin. Mm. Och de är väl etta, tvåa, trea interna? Ja mm. det är mycket möjligt Au. att så är så. Ja, ja, precis. så nej, de levererar stabilt och, och även de här nya som vi har satsat på också med eh, Hedlund där från Hagfors och Daniel Ed som vi plockar in som också överraskat positivt. För mm. så här då. Så. Fick in Björemo här mm. sista matchen nu, eller mm. ja, förra matchen. Ja, precis. Vad kommer han att betyda? Eh, nej, men det är väl som jag sagt tidigare, att han bidrar med mycket rutin naturligtvis och en trygghet eh, och stabilitet, eh, både i spelet defensivt, eh, men framför allt kanske med ledaregenskaperna, eh, som vi kanske har saknat lite grann eh, med tanke på att vi har sagt, satsat på en li, un, yngre trupp med lite mer orutinerade spelare, så att, eh, där kommer han ju tillföra mycket, en fantastisk eh, glöd och vilja att det ska bli bra det här för klubben i slutändan. Då. Mm. Eh, om du fick ta en spelare från Karlstads trupp till din trupp, vem skulle du ta då? Det var en bra fråga. Mm. Jag har på länge <laughs> Ja. Eh, det är klart att eh, det finns ju flera vassa eh, spelare att välja på då man får välja ett topplag. <laughs> <så> att, <laughs> det var en svår fråga. Ja, <laughs> eh, du får bara ta en. Ja, <laughs> ja, eh, nej men då skulle jag nog plocka då skulle jag nog plocka tillbaka Jonas Linder i sånt fall på ja. backplats. Mm. Tänkte fråga grabbarna som kommer sen samma fråga. För att ja. se om de tycker ja, samma. Mm. Vem skulle du ta från Skoghall? Då? Från Skoghall... Det är nog Jansson. Mm. Ante. Ja. Mm. Tycker jag, jag tycker vi har... Saknar en bågspelare. Ja. <laughs> och så vet jag att Skogarna har någon, någon duktig rightare också men jag tycker vi har tillräckligt vi har. många rightare. Mm. Så ja, men de är bra bokspelare absolut. Mm. Eh, om vi blickar fram i mars här. Eh, vilka går till playoff och vilka åker ur? Vi kan börja med playoffen. Eh, playoffen Varberg, Karlstad Kalmar, Sund och Lindås. Japp, vad tror du? Eh, ja, playoffen är det tror jag väl att eh, Varberg, Visby, Lindås och jag får väl säga Karlstad då. Vad eh, mm. snabbt. Ja, det. <laughs> vara lite vänliga då. <laughs> ja, och vilka åker ur då? Eh, det blir Östra, Åstorp och Skoghall. Ingen vänlighet tillbaka. var inte lika vänlig. Nej. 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 nej, men... <laughs> nej, men jag, nej, jag, men jag tror jag det var blir... vad du trodde. Ja, precis. Så är det. Eh, jag antar att du ställer samma fråga. Nu ja, får du lite annorlunda svar. Då. Ja. Eh, jag tror väl att Östra och Åstorp kan jag hålla med om. Eh, sen tror jag väl att... Eh, och jag tror och hoppas att Fagerhult kommer få tufft också. Mm. Jag tror att de hade en, en bättre period där i höst som gjorde att de samlade på sig mycket poäng. Men där tror jag kommer att bli tufft. Så att... mm. Ganska starkt hemmalag. Så Lite speciell hall, jobbigt golv och, och så vidare. Men, ja, men det de visade upp här var ju inte så imponerande i alla fall. Men, men som sagt, skillnad på hemma ja, och borta. Ja. Men ja. om ni åker ur, då, kan det komma upp ett annat Tänker eh, Du tänker från division ja. ja, det tror jag väl är. Tveksamt va? Tveksamt? Ja, så som det känns spontant. Mm. Ja, det tror jag. Ja, men jag tror också att det är väldigt tveksamt. Även om GS 86 lägger med varmt om hjärtat så känns det väl som att inget Värmlandslag riktigt den här säsongen har tillräcklig kvalitet för att ta det klivet. Det tror jag inte. Nej. Nej. Då får vi hoppas att... Hur blir det då? Att ni har rätt med playoffen och, och du var fel med vilka som åker Ja, precis. För ja, vi behöver ju ett SSL-lag i Karlstad ja. och ett allsvenskt lag i, i Skogal. Det är ju i alla fall vad jag tycker. Och jo, vad jag tror ett... att hela Värmland också tycker innerst inne. Även om vi är motståndare såklart ibland. Ja, nej, men det är absolut ett bra scenario där man får en kanske naturlig trappa att gå. Sen så förstår jag också att Skogal vill ju kanske vara, vara nummer ett. Ja. Ja, klart, <laughs> så <tittar du> lite. <laughs> ja nej, Vi får koncentrera oss på vad vara i kant, så, så kan vi eh, lösa det så, så gör vi vår del bra tycker jag. Mm. Eh, vi kommer att ha in era kaptener här inom kort. Eh, prata lite inför derbyt den 17 där som jag varit inne på. Mm. Eh, varför ska folk gå sedan matchen? Nej, men det kommer ju bli... Dels har man ett Skoghall här nu som har visat att de kan tampas mot de bästa. Och jag tror det kommer att bli kanske det jämnaste derbyt på, på länge med, alltså en vi, otroligt viktig match för, för båda lagarna. nu har vi liksom vi som slåss om playoff och skogal som krigar för att hålla sig kvar. Så det, det är verkligen en match som gäller väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och och Sen har man ju allt det här med vad ett derby innebär då, med eh, ja, inramningen som kommer bli fantastisk och mycket känslor. Och, nej, men den ska man inte missa. Nej, jag är helt enig. Det, det kommer nog bli... Eh, vi var besvikna på derbyt i höstas naturligtvis som inte blev så spännande som vi hade hoppats på. Eh, så att, eh, jag tror nog att, att eh, det blir jämnt som Henrik säger eh, och då är det ju definitivt Värt att sitta på läktaren tycker jag. Då tackar jag er två för att ni hade tid och möjlighet att komma hit. Och så önskar vi er lycka till till helgen. Det är ju en match emellan där. det, är ju inte derby riktigt än. Nej, Nej. det är en match först Så ja. att fokus på den, så tar vi derbyt sen. <laughs> ja precis, en match i taget. Ja, lycka till. Tack så jättemycket. Tja, tja. Tack. Ja, då är vi tillbaka här i loungen i Karlstad innebandyarena. Fått nya gäster. Vi ska snacka lite grann om kommande derbyt här, onsdag den 17. Jag har fått hit eh, Oskar Torén, lagkapten Skogal. Välkommen. Tack så mycket. Och eh, Karlstads lagkapten Erik Nilsson Allansson. Välkommen du också. Tack så mycket. Eh, båda trotjänare respektive förening. Eh, nya som lagkapten för året, bägge två. Yes. Vi börjar med dig, Erik. Var, var det som du trodde? Bli lagkapten, eller var det lättare, svårare? Det är nog lite svårare än jag trodde, tror jag. Lite mer ansvar. Det var ju mest att köra på tidigare år, men nu är det mer att bry sig om alla framför allt och ordna och sånt. Så det, nej, men Jag tycker det är kul. Mm. Absolut. Nej, jag håller med <hör> det Erik säger, men lite bredd vad man får få när vi hade stor stort generationsskifte i skogarna när många rutinerade slutade. Så ja, jag kände på mig att, jag, ja, att det var dags för mig att ta över lagkapten. Ja, hur blir man lagkapten i Skoghall? Är det spelarna eller är det tränarna? Eller? Det är lite både och. Men Björnmo hade väl lite inflik på det när han har varit så länge i skoga, så Det blir större för mig att Björnmo ville att jag skulle ta över lagkapten också. Nilsson? Det var väl Dan och Nils som ville att jag skulle ta det. Ja. Jag eller Tom då. Tom var det förra året och kände att han riktigt inte att han passade som det. Och då tog jag det. Ja. Helt enkelt. Så. Men det har varit tidigare år det har det varit spelare som har röstat fram. Ja, just det. Har ni haft någon förebild? Du kanske nästan bara haft Björn, och han var ju länge en förebild som kapten, tänker jag på. Ja, nej, det är väl inte... Det har kommit med åren att man ja, tar större och större ansvar på planen och även utanför när man har varit länge i en klubb. Mm. Så det blir, jag tror det blir automatiskt, i alla fall för min sida i alla fall, att... Ja, man tar på sig mer och mer ansvar. Så, Ingen ja, förebild? Så nej, inte nej, riktigt nej. så. Eh, det är väl Daniel Hall kanske som jag spelade med när jag var yngre. Mm. Som jag tyckte var väldigt bra på att ta hand om en grupp och framförallt visa vägen på plan. Mm. Som jag känner att jag gör framför att prata i en grupp. Till exempel så försöker jag visa det på plan istället. Mm. Så det är väl mm. han, han i så fall. Ahl var ju många år. Ja. Mm. Eh, om vi Ta kort och mera säsong personligt. Eh, eh, första linan på dig tillsammans med Ante där och eh, Albin. Kört ja. ihop i tre år. Vi började så i alla fall, eh, den femman vi körde med förra året med Andreas Jansson och Albin Englöf då. Men mm. sen så kände vi att vi, ja, vi var tvungna att göra någon förändring i början. Så nu spelar Daniel Ed med oss och det har funkat faktiskt väldigt bra med honom också. Men och från egen sida så har det varit som ja, laget, det har varit upp och ner. Jag känner att man, man kan vara mer jämn som spelare också men jag tycker både laget och en själv har kommit in i mer allsvenska tempot. och ja, ser fram emot fortsättningen i säsongen. 17 poäng, 6 plus 11. Nöjd? ja ah, det går väl alltid men... Jag får ta en mer defensiv roll i min femhundrade spelare med Andreas Jansson också. <laughs> är, det, är, det är det stor skillnad på, på division 1 och allsvenskan? Ja, det tycker jag verkligen. Division 1 så kan du ligga på... Är ett bra division 1 kan du ligga på 80 procent i många matcher, men... I allsvenskan så dippar du så får man många baklängesmål i och det var det vi fick mycket i början. Att vi var väldigt ojämna, så det rann iväg och då har vi inte komma i kappmatcherna. Så det tycker jag är den största skillnaden i Allsvenskan. Det är de gör mål på sina lägen och i division 1 gör man inte så mycket mål på sina lägen. Man är inte så effektiv. Erik börjar i första femman och sen har varit andra femman och lite fram och tillbaka. Ja. Står på 12 poäng. Nöjd? Missnöjd? Första delen tycker jag rent ut sagt är bedrövlig från min sida. Sen tycker jag det har kommit igång lite nu, sista två månaderna kanske. Jag har börjar bli lite bättre men jag kan fortfarande mer tycker jag. Så jag är väl missnöjd än så länge. Både med mig själv och lagets prestation. Vi har inte fått igång det riktigt. Mm. Uh, har det nej, varit svårare att komma ner i Allsvenskan än vad ni trodde? Ja. Uh, det tycker jag. Jag tror vi har sett ganska lätt på, på de lagen vi har mött och trott att det kommer lösa sig. Men det gör det ju inte. Uh, Malmö det är ingen nu och Skoga det är Varberg, så. Varberg. Alla kan ju slå alla om man inte är 100%. Ja, det är ju en kul serie så. Ja, absolut. Så det är ju ett tydligt bevis ja. på att... Eh, Annars om vi tänker spelmässigt, vad skiljer mest SSL från Allsvenskan? Är det är väl tempot framförallt och hårdheten i allting liksom att... Eh, där får man verkligen gå in 100% i varje duell och... Det är väl kanske det vi saknar lite i år. Eh, och så blir vi irriterade på domarna och, Men ja. det är ju ingen ursäkt på det sättet men, Uh, men tempot framförallt, är ju jättestor skillnad. Uh, du pratar om att division 1 och Allsvenskan är stor skillnad men det, jag tror nästan det är större skillnad på Allsvenskan och SSL på det sättet. Mm. Så. Mm. Mm. Eh, om vi ska gå in lite grann på, på derbyt här som, som kommer. Har ni något starkt skönt derbyminne? Om vi börjar med dig, har kul? Nej, jag är mest bara tvålig. <laughs> ja, förra vill du väl glömma förstår jag? Ja, absolut. Ja. Sen så har inte jag varit med och spelat så mycket det i, på, nej, på i serien. Så det är väl mer typ i kasta Open, Om man lyckas vunna en gång över dem. Men det är ju ingen kupp man ska... Ja. Men det är väl typ vinster vinsten jag har vunnit över ja. ja. Nillen då, har du något? Nej, inget sånt speciellt. Förr i tiden. <laughs> men jag är jag gammal. <hahaha> uh, nej, det är väl inget speciellt så. Nej. Det värsta har jag när de krossade oss här med 10-2. Väl... Ja, den är ju inte kul. Nej, så det var inget roligt. Men annars <här> vet jag inte riktigt. Det är så långt bort nu. Så. <hahaha> om, du, om du jämför derbyna för sju, åtta år sedan med, mm. med dem nu. Uh, uh, jag jag tänker på stämning tycker på plan. Jag och... tycker det var hetare förr i tiden. Det var <här> förr. Är ni för snälla mot varandra? Ja, jag tror nästan det. Och sen är det, det var ju, vi var ju jämnare lag förr i tiden också så det var, var ju automatiskt att det blev tajtare matcher. Mm. Nu är vi ju varsin sida av botten och toppen liksom så det På det sättet så är det väl som det är men... Äh, jag vet inte riktigt. Nej. Det var hetare förr tycker jag. Det var hetare för? Det, var hetare för? Ja. Mm. Svårt för dig kanske och... Ja men jag tror Karlstad har ju varit nästan högre upp i seriesystemet så länge än Skogal och Då har det blev att det har, ja, derbykänslorna har svanat lite, tror jag. För att ja, Karlstad har varit högre upp och Skogal har, har varit lägre ner i serien. Då, då märker man ju att den klubben har ju lite före i skogan mm. Men nu blir det en extremt viktig match här nästa onsdag. Eh, gäller ju väldigt mycket för er naturligtvis, för att komma över strecket och, och för Karlstad för att vara kvar över sträcket så att ja, säga. Så att, eh, Kanske kan bli hett. Ja, nu är det ju bortaplan, så nu kommer vi ju vinna. Ja, precis. Ja. Så det kanske är positivt att det är bortaplan. Ja, det har ju varit lite omvänt. Vi pratade med tränarna förut. Ni har ju spelat extremt bra på bortaplan mm. och Karlstad har ju varit jättestarka hemma, mm. men dåliga borta. Mm. Så att, ja, det blir intressant. Jag frågade tränarna om, om om de fick ta ett lag ur respektive, äh, motståndarna, då. Vem, vem skulle de ta? En spelare? Eh, vad svarar Marcus Linneryd att han skulle ta från Karlstad? Jag skulle säga Kevin. Fel. Jonas Linder vill han ha tillbaka. Vad ville Flogman ha från Skoghall? Jag tror på herren bredvid mig här. Ja, han äh, var nog på tal där, men han tog Ante faktiskt. Kände mm. att den spelartypen lite grann saknar vi. Bågspelare, eh, Där skulle han vilja ha in, sa han. Mm. Så han. Eh, det räcker ja. inte med Simon. <laughs> <laughs> han vill ha in pannor i kanten också där, så. <laughs> eh, Om ni ska slå Karlstad här, du var inne på det, här, bortaplan. Mm. Vad blir nycklarna då? Vad pratar ni om då i Amplans rummet innan? Nej, men det gäller ju att vi måste sätta försvarsspelet och ligga tajt och att inte Karlstad får för stor ledning på oss. Och att det ska vara lite jämnt och Karlstad ska få göra sina misstag mot oss så att vi inte gör misstagen på dem. Så att de ska få jobba för målen och vi ska få de enkla målen. Det är det som ja, vi kan utnyttja i skogen. Mm. Vi måste upp med bolltempot eh, först och främst. Eh, göra det vi är bra på, det är att släppa boll. Framförallt första femman som är väldigt duktiga på det när de väl gör det. Eh, då, då är vi mycket bättre än Skogar. Och det visade vi i förra matchen i andra och tredje perioden när vi, när vi gjorde det. Eh, så det är där vi måste höja oss. Och det gäller inte bara mot Skogar, utan mot alla lag i serien. Varför stämmer inte spelet på bortaplan då? Svår fråga eh, Kanske hänger i lite från förra säsongen att eh, vi är lite rädda eh, och förlora helt enkelt. Eh, och inte våga göra de grejerna vi är bra på. Så det är nog mycket där. Det är mentalt tror jag mycket mm. som vi måste komma över. Jobbar ni med att ändra någon rutin? Åka tidigare eller senare eller, eller något sånt eller, eller fokuserar ni inte så mycket på det? Utan, Nej, sen vi har ju vissa i laget som måste vara i tid till matcher och annars blir det... Inget bra. Nej. Nej. Så det är klart vi alltid försöker komma i tid och vara där två timmar innan. Men det ska inte hänga på det heller. Nej. Absolut inte. Mm. Vad gör ni för att bli bättre på hemmaplan då? Ja först och främst... Eller varför funkar det inte på hemmaplan? Ja, det, jag tror att när vi kommer på hemmaplan så ska vi försöka vara spelförande spelförande laget. Ja, försöka spela ut men det vet vi att det kan vi inte i den här serien och då gör det att vi gör för mycket enkla misstag. Och så när vi kommer i ja, dipp så är den oftast för länge på hemmaplan så det blir att vi får fyra, fem bollar som vi ska hämta upp och det blir lite tufft för oss då. Som är på bortaplan, då går vi ut och kör bara och inte tänker så mycket och är tajta, jobbar för varandra och är sylvassa på kontringar och det ser man. det har varit bra på bortaplan och då ser vi att vi kan vinna mot Kalmarsund, Varberg. Och det är där vi måste ta in på hemmaplan och vara lite mer ja, grisiga. Även på hemmaplan. Mm. Eh, vilka fyra lag går till playoff? Oj. Varberg. Visby. Ja, Karlstad-Lindås. Jag tror på samma fyra. Femmation missar, tror ni? Ja, det mm. tror jag. Mm. Topptippade. Mm. Mm. Vilka åker ur? Uff. Östra, Åstorp och jag slår på Fagerhult på den också. Då har du exakt samma som din tränare. Mm. Säger Nilsson. Östra, definitivt. Sen tror jag även Åstorp. Jag hoppas Skogar klarar sig kvar, men jag tror tyvärr inte de gör det. Tyvärr. Då tror du samma som Floman. Mm. <laughs> har vi något stress jag Ja, men precis. precis. Eh, varför ska folk gå hit, 17 och se derbyt? det med dig Nilsson. Hoppas det blir fart och fläkt. Eh, rolig innebandy tror jag det blir. Och känslor. Ja, nu är det ju andra matchen, eller första derbymatchen, så var det ju ändå ganska tidigt på säsongen. Och den betydde, ja det var ju mycket folk också, så också. Ja, klart. men det var Ror, jättebra inramning där ute. 950 tror jag. Men nu Jättekul. blir det ju, nu är det gått och nu börjar det gälla mer och mer, även för Karlstad. De kan väl inte tippa att det skulle gå lite knackigt för dem så här. och Vi behöver ju också ta alla poäng som behöver nu. Så jag tror det kommer bli, det är mycket mer som står på spel, och mer känslor som kommer komma upp. och det kommer bli lite mer krigar. ja, krigarinsatser för båda lagen, tror jag. Mm. Vem står som matchhjälte? Adam Colling. Albin Englöf. Då ber vi att få tacka Oskar och Erik för att de hade tid att komma hit. Och så hoppas jag att du där hemma kommer hit den 17 och kollar in derbyt. 19.00. Köp biljetter redan nu på tixter.com. Så ses vi då. Sen får vi inte tappa fokus då. Ni har ju match i helgen båda två. Så en match i taget tar yes. vi derbyt sen. Yes. Tack för att ni kom. Tack. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt.